extra material. Så, Boman. Hur gillar du maten då? Fuck you. Alltså nu CP-ar du dig bara. Men vi hade ändå för många champinjoner så det spelar ingen roll. Ja, en jävla röra. Här, tolka. Vet du vad tycker du istället? Häll dig i risvattnet. Alltså Amir, du stör mig i köket. Jag hade aldrig gjort det här om jag varit själv. Men det kan ju inte så jävla bra. Du spiller ju för fan överallt. Du vad? Titta hur det är sexigt och bara... Oh, jävlar. Här, ta den här. Ta den här och posa lite så tar jag lite små snapshots av det här. Jag pallar inte med det här längre alltså. Oh, men lägg av med det där nu! Ja, det är mörkt och ryggen och min gryta. Skämtar du med det här nu, eller? Jag har letat länge efter någon assistent. Vad är det med dig egentligen? Alltså, jag blir så... Alltså, jag orkar inte mer. Här tar jag mig tid och planerar en måltid. Ta slut den där tummen upp alltså. Det stör mig. Alltså jag... Salt, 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 salt